Då åker vi. Yes. Tittar du lite på sidan nu så ser du. Ja, man. Gud vad häftigt alltså. Vilken känsla. Ja, det rör ju på sig i alla fall. Ja. Så, nu släpper jag fram spaken så smäller det till när det kommer rulla då. Ja. Så. Det stiger faktiskt här så jag provar att svänga lite högre direkt. Ja. Det är grymt häftigt alltså. Och allting ser plöttigt ut. Ja, det är fint. Men nu är vi ändå ganska lågt så man ser bra ner på marken allting då. Ja. Tyvärr så får vi inte stiga så mycket högre för Karlsborg har öppet Ja, sin sektor för en JAS 39 som håller på då. Ja, jag hörde det. Vi kan ju hänga kvar lite grann här. Det här är ju helt sjukt. Första gången flygning. Ja, då flyger det en rätt flygmaskin också då. Jajamän. Kan ge mig kameran nu. Jag gillar den. Ja. Filmar du nu eller? Jajamän. Hela tiden? Jajamän. Det går att ställa in om du vill. Så man stoppar kort istället. Så. Kolla lite utåt höger. Ja, härligt. Ser man ju att de är med i alla fall så. Jajamän.